عيسى ابن مريم وأن عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Det du sa nu är att det finns ingen Gud att dyrkas med rätt då, förutom Allah. Det finns ingen Gud att dyrkas med rätt. Det finns ingen Gud att Dyrkas med rätt. Förutom Allah. Och Muhammad är hans sista sändebud. Och Isa, Jesus är Jesus som är vår son till Mariam. Maria är också Allahs sändebud. الله أكبر. الله أكبر. ما شاء الله فرحة وإن شاء الله تعالى كل يوم بل إن شاء الله تعالى أحب يحود أنجلين إن شاء الله ولكن إن شاء الله